Welcome to Skills, where underground gladiators of mixed martial arts go head to head for your pleasure. Just log on. Choose your fighter, ninjutsu, parkour, skateboard. Place your bet. May the best skills win. Tänker att Robert är involverad i skillsverksamheten. Jag vill att du bevisar att han är oskyldig. Det är bara någon som lever i den andra världen. Bortom mina lagar som kan lösa din pappas problem. Känner du till skills? Skulle du kunna bli en ny stjärna? Den som ger sig skiten. Skiten tålar. Jag har bestämt mig. Jag vill vara med.